Dag 97. Ett rent samvete och ett ärligt uppsåt. Där är Guds lamm som tar bort världens synd. Johannes kapitel 1 och vers 29. Har du varit i en riktigt jobbig argumentation någon gång? En sån då man inte fick sagt det man ville och som slutar med att man känner sig missförstådd och feltolkad. Då vet du hur man kan älta samtalet i efterhand. Man liksom skuggboxas inne i huvudet med en motståndare som bara finns kvar som ett spöke i fantasin. Gång på gång går man igenom vad som sagts och kommer på vad man själv borde ha sagt men aldrig fick ur sig. Sådana upplevelser har något kränkande över sig. De väcker ofta en revanschlust inom oss och de sätter igång både adrenalin och magsyra. I värsta fall börjar de skapa ett sorts rotsystem i våra sinnen som kommer att prägla vårt framtida beteende och beslutsfattande. Vårt agerande kommer att styras av rädslan för missuppfattningar, kränkningar och konflikter istället för av tilltro, kärlek och vision. Är det någon som borde ha skäl att agera utifrån att ha blivit kränkt, missförstådd och feltolkad, så är det Jesus. Gång på gång står det klart att man medvetet försöker lägga ut fällor för honom och att man försåtsminerar allt i hans omgivning. Vissa perioder finns det spioner som iakttar allt han gör och allt han säger. Man skulle kunna bli konspiratorisk för mindre, men inte Jesus. Han är aldrig slukt beräknande. Det finns ingen revanschlustan hos honom. Han väntar inte på rätt tillfälle för att ge igen och han ligger aldrig i bakhåll för sina meningsmotståndare. Hans uppsåt är alltid gott och hans avsikter är helt igenom ärliga. Han styrs alltid av kärlek, trohet och sitt uppdrag och aldrig av konflikter eller kränkningar. Han är Guds lamm, vilket betyder att det inte finns några rovdjursdrag hos honom överhuvudtaget. Han är helt utan skuld i alla relationer och det finns inga konflikter eller diskussioner som belastar honom. På denna punkt är Jesus unik. Guds välsignelse över dig idag.